Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska kanalen. Nu vet jag att jag är så jävla sen på bollen. Men jag har letat efter den här, eller letat. Jag kunde ha beställt den, men det har jag... Gäspade en hund. Jag kunde ha beställt den, men det har jag inte gjort. Jag tänkte, men fan, det är ju Oppigård, så det är Kyna och det är ny. Den finns på... Varenda, det har inte funnits antingen bara i slut, det har inte funnits på... Men nu var jag på Bolis i Strängnäs idag. Då fanns det Kyna. Det är klart vi hygger två... Kyna hygger. Så då hugger vi en räkare. Och alla i ölgrupper och allting säger att den är magisk. Antöppsnittet är ju inte jättehögt. Det ligger på 3,69 och det är en West Coast på 6,8. Lite över det klassiska West Coast-alkoholen är på 6,5 egentligen. 0,3 är ju inte jättestort. Men ja, grejer. Men Oppigårds kan ju sin shit och de kan ju det här. Och de har gjort en kyna. Och alla som har skrivit i ölgrupper säger ju att den är sjukt bra. Så jag antar att det är 1800 som har checkat in den. 37 vänner, lite översnittet. Så att därav kanske att jag har sett den mer i flödet. För att ölälskare gillar den mer än dussindrickare. Inte vet jag. Priset på den var... ...27,90 plus pant. Nytt glas så vi inte blir... ...blandar ihop det skiten. Jag vet ju vad Oppigårds kan. Jag vet att kan. West Coast IPA, 6,8%. Kommer den lira nu, Kyna? Ni säger ju det, allihopa, syns den? Ja, men det gör den. Trevlig, ganska klar, bra, trevlig färg. Tätt vitt skum. Lite marmeladhumlig arom. Inte för mycket nu. Inte för mycket nu. Men nu är det ju en avvägning. När jag känner den doften, då tänker jag, är det mer av det här söt klassiska Lagunitas eller original IPA-hållet? Det vill jag inte ha i en West Coast. Jag vill ha en fräsch. Hej. För ölen är god. Jag har issues här. Det är en West Coast. Jag vill ha lite fräschare. Jag vill inte ha den här marmeladsötman. Och den finns här. Det vill jag inte ha i en West Coast. Det känns mer som en... Old school IPA egentligen. Ja, det gör det. För mig är det, det här en öl som vilket bryggeri som helst kunde ha plöjt fram och sagt att det här är våran fräscha IPA. Det hade alla, eller våran old school IPA. Det är inte en West Coast IPA så som Oppigård säger det. Och jag vet inte alla ni som har hyllat den. Jag håller inte med här. Ölen är god, men det är inte en topp West Coast. Absolut inte. Det är liksom en old school IPA som funkar. Men ja, det är inte mer än så. Och 3,69 antalsnittet. Det kommer inte jag komma upp i. Jag är ledsen. Jag hade så high hopes och tänkte att det här kan bli the dealbreaker. För den liksom, ligger liksom fem spänn under Stigbergets West Coast Classic, West Coast Classiker. Och då tänkte jag,
nu jävlar för Oppegård kanske. Men kanske kan, men den här är... Nej, det, nej. Förlåt. Det är en god öl, det är ingen snack, men... I West Coast-stilen hamnar vi lite off tyvärr. Och priset bra, den prisvärd god öl. Men det är inte riktigt det som står på burken vad vi får. Och där blir jag ledsen över. 369. Betyg. Fan, det blir för rund och... Fan, marmeladig. Ölen är god, men det blir inte West Coast. Så den hamnar off. Och sånt brukar jag gnälla på. 369. Kan sätta 3,5. Jag måste kliva ner. 3,2. Kynan är inte bättre tyvärr. Den är god, men det är inte vad som levereras. Tja. Thank you.